God morgon. Morgonbön i Nikolaikyrkan. Jag börjar med att läsa en text ifrån Filipperbrevet. Paulus skriver: Jesus har fått mig i sitt grepp. Jag menar inte att jag har det i min hand, men ett är säkert. Jag glömmer det som ligger bakom mig och sträcker mig mot det som ligger framför mig och löper mot målet för att vinna det pris som Gud har kallat oss till genom Kristus Jesus. Jag ska fortsätta att läsa lite grann av Arne H. Lindgren, en bok som jag har fått någonstans ifrån som heter Kom nära Gud, stillheter från ett bönerum. Och Arne H. Lindgren, han har skrivit ganska många psalmer, eller i alla fall några stycken i vår psalmbok. Han skriver så här: Gud är kraft, kraft till liv. En kraft i ständig kamp mot allt nedbrytande och ont som vill erövra och behärska människan. Guds kraft är kraft till växt. Den goda kraften i allt som vill bevara och befrämja människans, ja varje människas liv här på jorden inför evigheten. Möjligheten till en ny värld byggd på rättfärdighet och kärlek bor i den kraften i Gud. En dikt av Arne H. Lindgren. Att vara kristen är att leva i ett kraft- och kampcentrum. Det är att vara i ständig rörelse. Och kampen är en del av trons väsen. Tron är inget lättfångat. Ingenting som bara kommer och slår sig till ro hos mig och söver ner mig i en skön och problemlös vila eller ett fromt stillasittande. Att vara på väg är att darra ibland, att undra, att ställa frågor, att gå vilse. Till och med att vara rädd och känna ångest så som Jesus Kristus själv kände ångestsvetten bryta fram en gång i Getsemane natten. Ja, Arne H. Lindgren, han skriver här om Guds goda kraft. Och att bedja, att söka och komma i kontakt med den goda kraften för samtal med Gud. Låt oss be. Herre, lär mig att bedja i tro till framtid och liv. Herre, lär mig att vara ett bud om framtid och liv. Herre, lär mig leva i kärlek till framtid och liv. Herre, Guds son, lär mig bära korset till seger och liv. Och i Apostlagärningarna en text: I honom är det som vi lever och rör oss och är till. Amen. Vi ber Herrens bön tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning
utan rädda oss ifrån det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne oss och bevare oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vare oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Herre, visa mig din väg och gör mig villig att vandra den.